Jag ska visa Nidocodes webbshop Kiwi som är särskilt utvecklad för att fungera bra ihop med iScala. Den mesta administrationen sker ifrån iScala. För att en kund ska kunna handla i webbshoppen måste vi lägga upp kunden som webbshopskund. Vi går in här i kundreskontra. Vi väljer kundregister, registrera kunder. För ni ska slippa se mig fylla i en massa fält så tar jag en befintlig kund. Så ska jag göra det runt. Man fyller som vanligt i uppgifter om kunden, men extra viktigt är att fylla i e-postadressen. För det är e-postadressen som blir användarnamn i webbshoppen. Det är också till en e-postadress som orderbekräftelse skickas och som det skickas ut en bekräftelse att man blivit upplagd som webbshopskund. Kundnumret fungerar som lösenord i webbshoppen. Jag hoppar vidare till utökade användardefinierade fält. Här står det Kiwi-kund, vår webbshop. Jag sätter ett J för ja. Och samtidigt som jag gör det så triggas ett mejl som skickas ut till kunden med inloggningsuppgifter om bekräftelse på att man blivit webbshopskund. Svårare än så är det inte. Nu ska jag visa hur man lägger upp en artikel och publicerar den i webbshoppen. Vi går till lagerredovisning. Vi väljer artikelregister och frågor. Registrera artikel. Vi väljer ett ledigt artikelnummer. Vi väljer en beskrivning och det är också beskrivningen som kommer att vara namnet på produkten i webbshoppen. Vi säljer ljud och bild i vår webbshop så att vi kan lägga upp en förstärkare. Vi går ner till produktgrupp. Vi kan trycka på F4 för att få upp valalternativen. Och vi lägger in den under Hi-Fi. Det här kommer innebära att produkten visas under en kategorin i webbshoppen. Det kommer vi snart få se. Vi kan ta samma sak på alternativ. Vi går till pris. 2000 kronor. Vi hoppar vidare till utökade användardefinierade fält. Vi fyller i ett J för att det ska bli en artikel i webbshoppen, det vill säga informationen skjuts över till webbshoppen. Vi går ner till Kiwi extra information som är beskrivningen av produkten. Nu har det skjutits över till webbshoppen. Vi hoppar över till webbshoppen för att titta hur det blev. I webbshoppen så loggar vi in med mailadress och kundnummer som lösenord. Vi kommer här in i webbshoppen som det ser ut om man är administratör. Och nu har produkten hamnat i ett väntläge och det är för att den inte ska gå rakt ut på webben. En del kunder vill ju lägga upp många artiklar och sen välja när de ska publiceras. Vi håller på att utveckla funktionalitet för att man ska kunna göra det här direkt ifrån iScala och välja vilket datum det ska publiceras. Men nu får vi gå in här i WordPress. Väljer produkter. Vi kan se att vår nya förstärkare på 1000 watt den ligger som väntande. Vi går in och redigerar. Publicera. Så, nu har produkten kommit ut i webbshoppen. Vi kan se att den finns på nyheter. Vi kan se att den finns i huvudmenyn på webbshoppen. Förstärkare 1000 watt. Vi kan se att den hamnar i den kategori som vi valde redan i skala. Hi-Fi. Förstärkare 1000 watt. Vi provar att lägga en order. Vi väljer 9 stycken förstärkare. Lägger varukorgen. Vi går till varukorgen.
Nu har vi lagt in en spärr så att man måste beställa minst 10 stycken av den här artikeln, för det är det som finns i en kartong. Man måste inte ha den funktionaliteten, men det kan vara bra. Vi ökar upp till 10. Uppdatera varukorgen. Vi väljer ett önskat leveransdatum, och här har man från Scala lagt in datum när man kan ha utkörning. Så vi kan välja den 28. Det som händer nu när jag klickar på välj datum, det är att webbshoppen kommer att ställa en fråga till Scala om det finns lagersaldo så att det räcker. Finns det inte lagersaldo så tittar webbshoppen också på om det kommer att komma några inleveranser planerade, och om vi kommer att ha någon planerad produktion som kan göra att vi ändå kan leverera till det datumet även om lagersaldot skulle vara för lågt. Vi väljer datumet. Webbshoppen får tillbaka att det gick bra från Scala. Så då fortsätter vi till kassan. Här kan vi se att all information från Scala har flyttats över i webbshoppen. Sortering, leverans. Här nere i ordernoteringar kan vi fylla i om vi har några särskilda önskemål. Och så slutför vi köp. Vi får en tydlig bekräftelse på att vår order har tagits emot. Och samtidigt så skickas det ut ett mejl till den angivna mejladressen. Det skickas också ut ett mejl till webbshopsägaren om att det har kommit en ny order. Vi tar en titt på det. Tittar i min inkorg. Här har det kommit ett mejl. Orderbekräftelsen. Titta på min andra mejladress som webbshopsägare. Ny order. Ser man vem den kommer ifrån. Vi går tillbaka till webbshoppen. Det finns fler sätt att lägga order på. Man kan söka direkt på ett artikelnummer. Många kunder kan ju artikelnummerna. Man kan gå på tidigare ordrar, och det här är smart för att det är många kunder som beställer ungefär samma sak varje gång. Då kan man plocka upp en tidigare order så man slipper göra allt från början. Tar en gammal order här. Och det som är bra här är att man antingen kan beställa precis som tidigare, men man kan också lägga till artiklar eller dra bort artiklar. Vi beställer igen. Får välja ett leveransdatum. Det gick bra, det fanns lagersaldo eller inkommande leveranser, så vi kommer få den 28. Vi fortsätter till kassan. Vi ser att all data är rätt, så vi kan fylla i ordernoteringar om det behövs. Och så triggas det mejl. Nu ska jag visa att man kan följa all kommunikation mellan webbshoppen och Scala. Vi har väldigt bra spårbarhet i den här webbshoppen. Vi går över till admin-konsolen. Vi väljer dokumentspårning. Vi går över till alla aktiviteter. Vi kan ta senaste timmen. Få upp alla aktiviteter den senaste timmen. Vi väljer Get Key Order. Kan vi se konversationen kring ordern. Vi kan gå in på Sales Order In. Så kan vi se vilket ordernummer till exempel som den här beställningen fick. 25277. Vi kan titta på den i Scala. Gå in på order och fakturering. Fråga på order. Och där kommer vår order upp. Vi kan titta på orderraden också. Jag hoppas att ni tycker att vår webbshop är intressant. Om ni har frågor så får ni jättegärna höra av er. Mina kontaktuppgifter kommer att visas när den här demon är slut. Tack för den här gången.